Då så Tim Johansson som satte kvitteringen med cirka 6 minuter in i tredje perioden. Hur kändes det? Kändes väldigt bra. Jag blev riktigt glad som ni såg. Mm. Det är tråkigt att vi inte sätter ut puckarna i PP. Vad beror det på? Ni har haft lite problem tidigare just i powerplay och få dit puckarna. Vad är det för problem? Alltså det här är min första match sedan december, så att jag vet inte riktigt hur PP det har varit. Men så det här är min första match sedan väldigt länge. Men det är, vi har haft problem med PP tidigare. Vad säger du annars om er match? Ni var ju lite favoriter inför den här matchen. Hur tycker ni att ni genomför den? Alltså där tycker jag. Det är... Första ganska bra, andra mindre bra, tredje okej. Okay. Det är inte bra. Ändå är inte bra tycker jag. Det är match redan på söndag igen då mot Bayern fans, vilket lär bli minst lika tufft som idag. Vad säger du om den? Det blir kul. Det lär bli mycket folk som idag. Mer liv, så det blir kul. Känns det viktigt att ni har fått mer än poäng här nu inför fortsättningen? Ja, det är alltid viktigt. Kan vi spöra dem på hemmaplan så har vi övertaget. Då sa Robin Öhman, Norrtälje. Du gjorde 1-0 i början av andra perioden, men sen orkar ni inte riktigt hålla i. Vad säger du själv? Ja, det är väl lite som vanligt. Vi lite mycket utvisningar. Och jag tycker, ja, en och en halv period tycker jag vi är klart mycket bättre. Så när utvisningarna kommer så då tar ju de över. Sen, ja, jag vet inte hur många vi hade, men vi hade en bra många. Det är lite en del som vi har så bra go och så det dödar liksom hela. Mm. Vad säger du om matchen? Det kändes väldigt pigga i första perioden och även då i andra när ni gjorde målet. Ja, det kändes jättebra. Det har ju känts bättre och bättre. Så det, ja, alla krigar och det, ja, det är så här det ska vara. Det är en poäng nu då i kvalsen. Det är en ny match redan på söndag. Vad tar ni med er ifrån den här matchen? Att det är liksom, vad ska man säga, att det är verkligen kul att se när vi gör som vi säger, att det funkar. Så att om alla håller sig till planen så då borde det kunna gå att vinna. Men när man är i ledning så här, känns det som en förlust eller som, kan man glädjas över en poäng? Ja, jag vet inte, nu redan tänker på nästa så bara ladda till på söndag. Kul där ändå.